tränare Jonas Levén. Han kör nummer 1 Helios US tillsammans med Viktor Lyck. Där bakom med nummer 2. Där finns Leif Vitasp som kör tillsammans med Lukas Nordsäter, Quite Barbara. Och längre ner som tredje ekipage, Katrin K. Frick som kör med nyförvärvet Mattias Göransson, Definitive Launcher. Distansen som de kommer att trava är filen är med, och väst inleder Lukas Nordsäter som prickade starten klockrent tillsammans med Quite Barbara. Där bakom har vi då nummer 3, Mattias Göransson med Definitive Launcher. Och på tredje plats, det är positionen just nu för Jonas Levén med Helios US med Viktor Lyck. Leif Vita som stöttar längst fram, Lukas Nordsäter bakom Quite Barbara som leder. Leder här ur den första svängen, där bakom i andra spår finns nummer 3. Mattias Göransson med Definitive Launcher och Katrin K. Frick. Ganska så långsamt tempo just nu. Det bakom följer även Jonas Levén och Helios US som är med som tredje. 500 meters placering, jag vet inte om den stämde, men gör den det så är det ohyggligt långsamt. 46,9. När de är på väg in i den sista svängen så är det kanske dags att gasa på lite grann med 400 meter kvar. Nu är de i alla fall tre hästar i bredd alldeles strax, och då kommer även Jonas Levén i sin udda stil fram via tredje spår tillsammans med Helios US och Viktor Lyck. Och nu går undan. Där invändigt provar även Leif Vitas, då med Quite Barbara. Lukas Nordsäter, får han någon snurr på sin häst? Det är Mattias Göransson i andra spår med Definitive Launcher. Och det är tre hästar i bredd just nu med 200 kvar, och det blir rafflande upploppstrid. Här längst ut så kommer Jonas Levén farandes tillsammans med Helios US. Men där invändigt så svarar de Katrin K. Frick som kommer att hålla undan tillsammans med Mattias Göransson. Som fick ohygglig snurr på Definitive Launcher och vinner loppet. Definitive Launcher alltså först i mål tillsammans med Mattias Göransson. Mot vinnarkirken Mattias Göransson alltså, som är först i mål. Vi kan väl ta lite snack på vägen upp. Berätta lite hur det är med hästintresset och hästvanan. Det är väl inte jättestort. Är väl på trav lite då och då. Men inte väl, jag är inte jätteerfaren. Har du kört häst för? Aldrig. Hur var det här då? Få sitta upp. Det var väldigt kul. Man blev väldigt fokuserad direkt, och det var imponerande att se hur mycket teknik det krävs för att köra en häst. Hur pass mycket vinnarskalle var det när ni skulle iväg här nu? Berätta, du fick ju möta Jonas Levén och Lukas Nordsäter. Ja, men det var väl lite prat, men mest kul. Men det var kul att vinna. Det här kommer de att få höra, känner jag. Ja, jag ska låta dem veta det. Annars då? Det händer mycket här med lite skottramp och grejer. Ni ska upp här och kika på tävlingarna, förstår jag. Vad ser du fram emot under kvällen? Nej, men att bara vara här med lite lagkompisar och ha en bra tid här. Och ni är varmt välkomna att komma och morsa lite på de här killarna också från Leksands IF som är här idag. Vi säger stort grattis till segern som inleder. Tack så mycket.